Din fråga du ska ställa dig själv är, om jag vill uppnå någonting, vilken typ av kalender ska jag ha? Vad ska jag träna på regelbundet? Och gör jag det? Ja, så jag tänkte inte gå upp, för jag tänkte att det är säkert någon annan här som skulle behöva gå upp. Enorm. Vet du vad lyckas är? Att vara felfri och bara lyckas med allting. Och att oj, det jävlar i helvete. Berätta, vad är din utmaning just nu? Jag vet oftast vad jag vill göra. Men så är det någonting på vägen som stannar av som man inte får gjort. Det stora grundproblemet är ju, hos mig, är att jag har alldeles för stor prestationsångest. Jag tycker inte att jag duger. Jag vill stå upp för mig själv mer. Vet du vart du skulle vilja bo någonstans istället? Burträsk. Min sambo, han vill bo i New York. Nej, men vad fan! Och det är därför jag sitter här, för att bli inspirerad till att tänka på ett annat sätt. Ha? För att jag vill någonstans för mig själv. Titta, nu blev du härlig. Mm. Nu blev du arg. Ja. Det tycker jag om. Ha? Du mådde svindåligt. Och du bröt det. Du formulerade det som ett misslyckande. Det var förmodligen en av de största framgångarna du har. Men din fråga du ska ställa dig själv är, om jag vill uppnå någonting, vilken typ av kalender ska jag ha? Vad ska jag träna på regelbundet? Och gör jag det? Ja, så jag tänkte inte gå upp, för jag tänkte att det är säkert någon annan här som skulle behöva gå upp. Enorm inre konflikt. Ja. Man får inte tjäna pengar. Och samtidigt ska ni inte försörja er själva, så ni kan inte måla tavlorna för att ni tjänar inga pengar. Varför vi gör det här är ju förståelsen för vad du går igenom när du utmanar rädslor på det där sättet. Kör!